Jag är CNC-operatör här på Siemens, men jag är privilegierad nu, så jag är förtroendevald. Jag arbetar på reservdelslagret på Scania här i Södertälje. Jag är idag vice ordförande på Saabs verkstadsklubb på Saab i Linköping. Jag jobbar på Saab Aerostructures. Jag gör chevroder till Airbus och jag trivs jättebra här. Vi ska bry oss om vad som händer i EU, för att det är många kärnfrågor som behandlas där. Kopplingen mellan oss och EU är, det blir lättare samarbete, för vi säljer ju till Europa där vi gör här. Så blir samarbetet enklare och det skapar säkerligen mer jobb för oss också. Ja, jag tycker att vi gemensamt i Europa ska hjälpa varandra och utveckla Europa till att vara någonting stort. Det är viktigt att vi löntagare har representanter i Bryssel som kan tala för våran sak, som har bred och kunnig kunskap om hur det verkligen är ute på golvet. För ibland får man känslan av att politikerna fattar beslut som berör oss i allra högsta grad utan att de har en aning om hur det funkar på golvet och hur det skulle kunna drabba oss. Olle Ludvigsson är en stark IF Metallare som kommer från Volvo i Göteborg. Ja, jag tycker han har friska och sunda idéer. Ta till exempel det här med arbetsmiljö. Just nu så finns det ett förslag på att ungefär 9 av 10 företag ska inte behöva omfattas av arbetsmiljöregler och för säkerhet. Vi måste ju ha en arbetsmiljö där vi kan hålla livet ut, som vi kan jobba och inte behöva bli sjuka. Och som Olle, han har ju, i och med att han har sin fackliga bakgrund på Volvo, så har han också varit med och kontakt med människor som har råkat illa ut och blivit sjuka av arbetet. Och vilka konsekvenser det kan få för människor. Arbetsrätt och sådana saker är ju han rätt insatt i under många år i facklig bana då. Och i och med att han har också suttit med som koncernfacklig ordförande, så har han även stor kunskap om hur det funkar i hela världen. Han är ju verkligen kunnig när det gäller våra frågor, vad det är vi vill att man ska driva i EU för att stärka jobben både här i Sverige och i EU. Det finns bara en väg att gå. Vi måste få till ett löntagarnas Europa där vi kan vara med och påverka, så att vi ska inte konkurrera med dålig arbetsmiljö och dålig lön. Vi ska ha bra lön och vi ska ha schyssta villkor och bra produkter och bra produktion.